Det har varit många frågor, jag ska försöka göra det. Alltså, det är porten som vi pratar om. Alltså, vi måste liksom först och främst, jag tänkte läsa upp vad uppdraget innebär, alltså, så innan vi går vidare. Där. Det var att skapa en demokratisk kreativ plattform utifrån ungas idéer, uttryck och behov. Syftet är att stärka ungas inflytande, självkänsla och initiativ. Genom ungt ledarskap, arrangörskap och fritt skapande. Det var ju det som Putin jobbar med idag. Det har gjorts mycket arbete som det har gjorts. Till exempel ingår inkludera ungdomar under resan och bygga verksamheten utifrån deras behov och intresse. Så jag tänkte mest att alltså det som ni pratar om, liksom kulturfritidsnämndens målgrupp 16-25, vi har pratat om ena sidan 7-29, men vi har ju många andra verksamheter inom kulturfritidsnämnden som har ju verksamhet för vuxna unga, alltså till exempel alla idrottshallar, fotbollsplaner är ju också till vuxna som är äldre än 19 som kan ha det. Det är inte bara liksom det, men det här är ett uppdrag som man från början när man gav det, alltså det är till de här ungdomarnas behov. Men där hur många har fått jobb och så där liksom, så att det finns ju en stor, idag har ju porterna, de har en stor samarbete med Navigator Centrum som arbetar med unga vuxna som behöver stöd att komma till arbetsmarknaden. Till exempel de ordnar nätverksträffar, information om sommarjobb inom kommunen och kurser. Kurser att man kan presentera sig själv till exempel vid en anställningsintervju, vid CV-hjälp och allt det här som ordnas där. Alltså, så det är efter ungas behov av skapande som man arbetar där. Till exempel samarbete med tjejjouren, samarbetarföreningen att skapa en meningsfull verksamhet för ungdomarna. Jag håller med dig Pia, alltså det behövs, alltså vi måste liksom utvärdera verksamheten om det följs eller om hur det ligger till. Det är ganska, efter flytten härifrån, alltså det var ju verksamheten, alltså det är ganska ungt fortfarande, men för att följa ordentligt så då måste vi, nu har vi lämnat ett uppdrag att liksom, uppdrag att utvärdera, vi måste se om hur uppdraget, alltså vad är det för resultat vi får? Alltså utifrån det kan vi diskutera liksom de nåd det målet som vi gav eller behövs det utvecklas eller kanske av ekonomiska skäl. Det får vi komma fram till efter utvärderingen är klar. Alltså, så det är lite tidigt att prata om det. Sen att följa upp verksamheten vad det går. Jag tycker vi har ju fått många gånger information om hur det är. Alltså det är en delegation som förvaltningen jobbar med de mål och ramar som de fick. De utarbetade, det har vi fått information flera gånger om det. Jag undrar liksom, jag vet inte vad är det mer som vad var det mer frågor? Namnbyten, det har jag tagit upp. Alltså det var ju förvaltningen jobbade med. Att det kostnader om det kostnader som vi pratar om, alltså om det är verkligen värt, alltså, det får vi se alltså, om det efter utvärderingen när det kommer sån här utvärderingen kommer tillbaka, då får vi se liksom om är det värt att satsa de pengarna, kanske vi vill satsa på något annat istället liksom, de ungdomarna måste, vi kan inte bara säga just nu att se och så, alltså vi måste se först och främst hur det är, alltså det har vi begärt, vi ska se sen, alltså så kan vi besluta efter. Ja, det är många frågor, nu kan ha ramlat något. Arbetsförmedlingen, det har de liksom, det hade vi hade önskat att det kunde utvecklat mer, alltså nu är det det är den verksamheten, det är ju Arbetsförmedlingen tillsammans med Försäkringskassan och någon mer som hade varit. Alltså vi hade önskat att det kunde ha utvecklats mer än vad vi trodde. Men nu hade de inte de motparterna som resurser som kunde samarbeta. Det har inte kanske blivit som det utvecklats som man hade önskat. Men vi håller på att titta på allt som kan vi göra det. Nu vet jag inte riktigt vad var det mer frågor och så kan ni fråga. Jag
Ja, om ledamoten står kvar så är det begärt då replik från Mikael Fridebäck, Moderaterna. Varsågod Mikael Fridebäck. Tack. Jag förstår att du kan inte svara konkret på mina frågor. Så du ska återkomma och det ska göras den här utvärderingen eller möjligtvis en konsekvensanalys. Det vet vi inte heller riktigt, för det har vi inte heller fått svar på. Men någon form av utvärdering ska det göras. Och då hoppas jag att du den här gången kan komma tillbaka med ett svar. Men någonting som jag reagerar över nu när du går upp igen, det är att när du berättar inriktningen på porten och du läste upp någonting där, så jämför det med vad förvaltningen har skrivit. Det var ju lite med entreprenörskap och ger lite bättre självkänsla och få folk i arbete. Och så står det här att här ska vi pyssla, här kan du skapa konst, göra lite musik, pyssla i en ateljé, dansa, filma, klippa ihop en färdig video, baka lite och laga lite mat. Är det arbetsskapande insatser? Eller, alltså jag tycker inte att det du sa och det här hör ihop. Och då tänkte jag, du som ordförande borde ju då någonstans ha sett att det här, du läste din inriktning och din vilja, men det här blev resultatet. Någonstans borde man ju som ordförande kanske gått in och sagt, men stopp och backa här nu. Det här är inte vad vi har skrivit i våran politiska plattform för ambitioner för porten och vad det nu kallas för när ni lade ner Lakeside unga inspiratörer. Som faktiskt hade den inriktningen som du beskrev och hade också ett positivt resultat. Nu är det ju bara flödden och lite sossigt flum fritidsgård igen. Liksom. Det är vad ni har drivit där till. Och det kostar otroligt mycket pengar per individ. Och så satsar ni ännu mer på det här och så lägger ni ner massa andra delar. Jag får inte ihop det med mig. Och det här gjorde mig verkligen orolig. Mehmet Kocksyr, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, Mikael Fridbäck. Det är uppdraget som utgår ifrån. Det uppdraget jag läste upp var uppdraget på verksamheten som lades. Alltså det är det. Alltså inom det som de här ska göra. Men nu har vi möjligheter. Vi tittar igenom. Följs de? Behövs de? Eller hur ska vi gå vidare med dem? Det är det som de svaren vi håller på vänta på så för att ha en riktning om vi ska utveckla en riktning om vi ska utveckla eller vilka håll ska vi gå. Vi måste se om de följs efter det. Om det de kostnaderna som medför sig, alltså är det rimligt att ha eller inte? Det är de som vi väntar på svaren. Jag kan inte lämna något svar idag om det behövs dem eller inte. Mikael Fridebäck, Moderaterna. Varsågod. Mehmet, jag förstod precis att det här som du sa, det här är uppdraget vi lämnar. Och det gjorde du säkert, men här är ju konsekvensen av det uppdraget du lämnar. Och det överstämmer ju inte riktigt med varandra. Utan det här har ju blivit lite så här halvflummigt som det inte skulle bli. Och ditt uppdrag låter ju mycket bättre. Men du vet att du jobbar i en politiskt styrd organisation och att du är ansvarig för det här. Det vet du, för då skulle du kanske, de har ju ändå tryckt upp material med en helt annan inriktning än vad du står här och beskriver att du vill ha där. Så vi jobbar ju i en politiskt styrd organisation, så där behöver du nog agera lite grann. Exakt. Kocksyr, Miljöpartiet. Exakt, Mikael, som du säger, alltså det är under mitt ansvar, det var det därför ville jag kolla det. Men det här är, jag kan inte styra all delegation som vad förvaltningen och tjänstemannen jobbar med. Det har ju en, jag kan inte gå och styra allting och peka på allt arbete de gör. Alltså så. Men jag ser liksom samlat nu när jag får ju svar hur de arbetar, om det når de målen som vi har satt upp eller som finns det, om det görs eller inte. Det som jag sa att vi måste titta först innan vi kan uttala oss om det. Som du beskrev där visar den här, det är ett sätt, men de har säkert många bra idéer eller verksamheter som, eller aktiviteter som de har gjort också. Det måste vi se. Inte bara det som du lyfter så negativt.